Hej, Magnus Rodén här. Per Olsson här. Här sitter vi i Borgholm och njuter och minns tillbaka. För det är nämligen 40 år sedan Thunder and Lightning och Finlissis avskedsturné i Skandinavien och Sverige. Så ni får absolut inte missa när vi sitter här och minns tillbaks till många härliga minnen. Jag kommer inte att missa den. Nej, jag kommer inte att missa den, för jag finns ju här. De hade ju en ny skiva ute och turnén gick ju jättebra. Ja. Så man tyckte det var lite konstigt att de, ska ni verkligen lägga av? Phil Lynott ville ju inte alls upplösa Thin Lizzy. Det var hans band, det var hela hans värld. Och i Sverige gick det alltid bra. Så man undrade, är det verkligen det sista? Han var ju så pass dåligt skick. Och kämpade så mycket med sina beroenden att han hade behövt ta en timeout på ett par år och landa i sig själv och bli av med sitt beroende för att han skulle kunna bli en kreativ motor och en hälsosam sådan. Det är klart att man såg det gradvisa förfallet. Men sanningen är att jag såg mer förfallet på skottgården. Missa nu inte detta för alla gitarriff i världen när jag pratar med två av Sveriges största Thin Lizzy-experter, Jörgen Holmstedt och Per Olsson. Och vi pratar Thunder and Lightning 40-årsjubileumet och då att det är 40 år sedan som Thin Lizzy gjorde sin sista avskedsturné här i Skandinavien. Och du hör det här på Thin Lizzy Sweden, på Facebook eller på YouTube. Med premiär nu på lördag klockan 21.00.